nu laddar jag inför att jag ska springa premiärmilen imorgon. Jag ska springa Stockholm Marathon i juni och premiärmilen är ju min chans att sida in mig till en bra startgrupp på Stockholm Marathon. Så nu laddar jag inför morgondagen. Jag ska ta mig under 41 minuter på milen. Det blir tufft, det blir skittufft. Jag sprang varvet milen nu i lördags, söndags. Och sprang på 41:15, så jag måste slipa bort lite tid från den tiden. Men vi håller tummarna och klipp till imorgon när det är dags att springa den här milen. Så, jag hittade hit. Nummerlappen är uthämtad. Nu ska jag gå och kika lite och sen så värma upp och sen så är det dags att kuta. Med risk för att det ser ut som en Joakim Lamotte-video, men det är det inte. Fear not, jag ska inte bli ursinnig och skrika på saker och ting, utan jag är på mycket gott humör. Loppet är klart. Jag sprang i mål på officiell tid 40:47, vilket innebär att jag klarade 41 minuter och jag har klarat så att jag hamnade i startgrupp C på Stockholm Marathon. De sa att det filmades själva målgången, så om det finns video på mig när jag går i mål så klipper jag in det nu. Loppet var ganska tufft, det blåste mycket, det var mycket folk såklart, det var ganska backigt. Jag snackade med min förra kollega Edita som är jätteduktig löpare och gör milen på 36-35 minuter kanske. Hon var pacer idag och sprang för att de skulle hålla farten för dem som ville komma under 42 minuter. Hon sa att Det här var en supertuff bana, att det var inget hon tänkte tävla på så. Nu var det ingen bekymmer för henne att ta sig in under 42 minuter, men hon tyckte att min tid 40:47 borde innebära på en lätt bana att det tar mig under 40 minuter. Jag vet inte, kanske, men det kändes ju inte helt omöjligt att springa sub 40 om det inte skulle vara så mycket motvind och så mycket backar och hej och hå. Nu är det väl sällan man har liksom de perfekta förutsättningarna, men det här kändes jättebra, så jag kände mig stark och jag höll väldigt hög fart första halvan av loppet. Sen tappade jag lite i tuffa uppförsbackar på slutet, men avslutade jättesnabbt. Så jag är mycket nöjd, nu ska jag käka lite, sen så blir det att åka hem igen och bara ta det lugnt idag. Hej då!